Mot de dörrarna. Vad svart här förut. Byggt 81. Vi är på Heleneborgsgatan 27. Fan, jag hatar den. Nu gick jag. Måste bara höra en sak. Kanske vi får fram ett årtal. Ja, det står ju tillverkningsnumret. Det är det. Tror inte de ska byta ut de här hissarna? Nej. De har målat här. Mm.
kanske kommer till våren.